Hejsan och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och att världen får det med oss helt enkelt. Jag är lite, eller mycket småförbannad, eller riktigt förbannad på vissa folk som inte kan bära ut, alltså förstå, skriva jäkligt dumma kommentarer på min kanal. Jag blev riktigt förbannad. Och riktigt sur och ledsen på hur folk kan behandla mig som de gör helt enkelt mot mig. Och jag var inne och läste för en stund sedan här på kommentarsfältet att någon har skrivit väldigt grova ord. Och du som skrev det här, du vet exakt vem du är. Du ska ta och sluta med det du gör. Det är många som gör det också. Men för att du ska ta och sluta och skriva ett taskigt kommentar till mig. Och sluta klanka ner en annan person helt enkelt. Och så var det någon som skriver att sluta äta godis, bla bla bla. Jag kommer aldrig sluta med godis helt enkelt. Jag vet inte hur jag ska behöva bli. Ska jag behöva göra sådana här videos hela tiden? Vet ni hur jobbigt detta är helt enkelt? Får läsa tråkiga kommentarer hela jäkla tiden. Jag blev förbannad. Det är så lätt att sitta bakom en skärm och bara skriva en massa skit mot den. Kommer i verkligheten så kan ni få se hur det är helt enkelt. Det är så lätt för att sitta och skriva bakom en skärm. Jag är riktigt förbannad och sur är jag. Det är inte första gången jag gör sådana här videos. Det är ett antal videos som jag har gjort helt enkelt. Och du som skrev de här konstiga sakerna accepterar inte jag. Så jag tycker att du ska avprenumerera på min kanal. Eller ni som skriver hat, avprenumerera på min kanalen. För att jag vill inte ha fler hat på kanalen helt enkelt. Jag vet inte många gånger, jag är här för de som gillar mig. Och det är helt enkelt. Och folk respekterar hur jag är. Men vissa av er kan inte respektera. Av 100% respekterar kanske 90%. En liten tiondel procent respekterar inte hur jag är. Det är inte okej. Snälla, lägg av. Det är inte ens kul längre. Det som jag orkar inte göra sådana här visar hela tiden. Det sårar mig skitmycket när ni håller på att skriva som ni gör med mig. Vissa av er som följer min kanal. Och det är inte första gången som jag sa också. Det är rätt dagligen tycker jag. Folk skriver, vad gud vad stor du är. Och gå och köpa ett gymkort. Och bla bla bla. Jag försöker. Jag är ute och går varje dag. Minst en timme. Ibland 2 timmar om dagen. Jag rör mig när jag jobbar. Snälla. Jag orkar inte ha det här tjafset längre. Det är inte kul. Men jag blir irriterad och småsur och ledsen. Det är jättejobbigt. Att ni sitter och skriver. Vissa av er som skriver och skriver som ni gör. Men det är inte så kul. Det är inte så kul längre. Så alltså skärpning. Och acceptera för den jag är. Annars bara avprenumerera kanalen om ni inte gillar mig. Så är det bara. Det är inte mer än så. Vad gör det med att förlora en prenumerant, 2 prenumeranter? Det hindrar inte mig att hålla på med YouTube. Jag är här för de som gillar min kanal och kommer alltid fortsätta med YouTube så länge jag orkar och vill helt enkelt. Det är inte ens lägligt att kolla på som ni gör mot mig. Och nu mår inte jag heller bra för att få läsa. Någon har skrivit många dåliga saker till mig. Det är inte så roligt. Så jag ber er. Skriv inte taskiga kommentarer. För då kommer vi rapportera. Och det är inte ens kul. Så att snälla lägg av med det ni gör helt enkelt. Några av er faktiskt. Det är inte så roligt längre. Man blir bara ledsen. Jag hoppas att det här blir sista videon jag gör. Om det här om mobbning. Hat och allt sånt. Trakasserier på min kanal. Det är inte ens kul. Jag mår bara dåligt när ni sitter och skriver till mig. En del av er som gör det. Ni vet exakt själva vad ni är. Och att jag ska sluta med godis. Jag kommer aldrig sluta med godis. Jag kommer aldrig äta. Så kommer aldrig sluta äta heller. Så lägg ner. Snälla, jag ber er direkt. För det här är sista gången. Ni får chansen. Annars så. Ja. Vad kan hända? Det vet man aldrig. Det är bara du som kommer vad som kommer hända i ditt liv framöver. Så jag bara säger, jag hoppas att ni också blir lika utsatt som jag också blir helt enkelt. Så hörs vi. Hej då.